Hej och välkomna till den här direktsändningen från Kulturhuset, Stadsteatern och Forum Debatt. Jag heter Johan Wirfeldt och jag är debattchef på Kulturhuset. Vi ska titta på en direktsänd föreläsning här från Under Fontänen som vi gör i samarbete med Stockholms universitet. Sändningen går ut på Facebook och kan därefter även ses på vår Play-sida på Kulturhuset, Stadsteaterns hemsida. Anledningen till att vi gör det här via nätet men utan publik, vi befinner oss i en hel tom lokal här på Under Fontänen på Sergels torg, är som alla förstås vet den pågående coronakrisen. Och den här serien föreläsningar som vi gör i samarbete med Stockholms universitet och Karolinska institutet hoppas vi ska kunna bidra till att sprida kunskap och även en mer, skapa en mer saklig debatt och ett mer sakligt offentligt samtal. Så det är syftet. Det är en helt vanlig föreläsning förutom att den görs just digitalt. Så det går alldeles utmärkt att ställa frågor när man tittar på den här sändningen. Då kan man göra det i kommentarsfältet på vår Facebook-sida. Så plockar vi upp dem och sen tar vi in dem här på slutet. Bredvid mig så har jag dagens föreläsare som är Carolina Ekholm. Carolina är professor i nationalekonomi vid Stockholms universitet. Och hon ska föreläsa om detta. Helt enkelt, hur påverkar coronakrisen ekonomin? Varmt välkommen, Carolina. Tack. Så, vad kommer vi lära oss här idag? Ja, vi kommer att lära oss vad nationalekonomisk forskning har att säga om vilka ekonomiska konsekvenser som coronakrisen får och kanske framför allt vilken typ av åtgärder som man kan vidta för att mildra dess ekonomiska effekter. Mm. Mycket intressant. Då lämnar jag scenen till dig. Så bara kör. Tack så mycket. Ja, som Johan sa så jag är då professor i nationalekonomi. Men utöver då att vara det på Stockholms universitet så har jag ju faktiskt jobbat praktiskt också med ekonomisk politik. Dels på Riksbanken där jag en period var vice riksbankschef och har också varit statssekreterare på Finansdepartementet fram till någorlunda nyligen 2019. Så vad jag säger idag, det är väl lite av en blandning av sånt som jag tycker mig ha plockat upp under min gärning som forskare, men också som en slags med ett aktivt deltagande i att faktiskt fatta beslut om ekonomisk-politiska åtgärder. En sak kan man konstatera och det är att coronakrisen har lett till en otrolig aktivitet bland forskare i nationalekonomi. Så när jag sitter och läser min e-post och kollar vad som händer på Twitter bland forskarkompisar, då stöter jag på nya forskningsuppsatser skrivna av ekonomer om ekonomiska aspekter av coronakrisen. Och jag tror att det finns flera förklaringar till varför det här har lett till en så febril aktivitet inom mitt område. Det mest uppenbara det är ju förstås att coronakrisen har fått väldigt stora konsekvenser för ekonomin. Det är som att den har lett till de hjul som typiskt alltid snurrar i ekonomin helt plötsligt bara har stannat. Vi står inför den värsta nedgången i den globala ekonomin sedan 1930-talets depression. Så vad vi ser i Sverige och i andra länder, det är ganska drastiskt fallande produktion och stigande arbetslöshet med rekordhöga varsel, inte minst här i Sverige. Minskade inkomster för företag och hushåll som leder också till att deras kreditvärdighet försämras. Mer pessimistiska förväntningar om framtiden, volatilitet på finansiella marknader, börsindex åker jojo upp och ner och vi ser kraftiga prisrörelser också på andra finansiella marknader. Det kommer också ökade kreditförluster i spåren av konkurser och företagsrekonstruktioner. Så det här är ju en väldigt dramatisk utveckling. Och för forskare i ekonomi så blir det ju en sån här situation viktigt att förstå varför ekonomin drabbas så hårt och vilken typ av åtgärder som skulle kunna mildra effekterna. Men en annan förklaring tror jag till att det sker så mycket nationalekonomisk forskning på det här området just nu
det är att nationalekonomi som forskningsområde delar en hel del metodologiskt med forskning i epidemiologi. Och det gäller framförallt när det handlar om att använda matematiska modeller för att fånga interaktion mellan människor. Och det låter kanske konstigt att man kan fånga mänsklig interaktion med matematik. Men det här är någonting som ändå görs inom båda de här forskningsfälten, nationalekonomi och epidemiologi. Men att det finns likheter metodmässigt, det gör att det är ganska lätt för forskare i nationalekonomi att inkorporera epidemiologiska modeller i sina ekonomiska modeller. Och det görs i stor utsträckning just nu. Sen hur lyckat resultatet blir när det gäller att fånga de viktiga aspekterna av hur pandemin påverkar ekonomin och vice versa, ja, det kan man nog diskutera och det kan variera mellan olika studier och försök. Men det här har i alla fall blivit ett väldigt livaktigt forskningsfält i spåren av coronakrisen och jag tror ändå att det här är forskning som vi kommer att ha nytta av i framtiden då vi ju riskerar att drabbas av nya pandemier. Ja, när det gäller att analysera konsekvenser av åtgärder som vidtas eller kan vidtas så finns det två olika typer av åtgärder som är intressanta för nationalekonomer. Dels handlar det om åtgärder för att minska själva smittspridningen och dels handlar det om åtgärder för att mildra de ekonomiska konsekvenserna av epidemin. Den forskning som pågår nu inom nationalekonomi, den är i hög grad inriktad på att förstå de ekonomiska konsekvenserna av olika åtgärder för att dämpa själva smittspridningen. Men det finns en hel del att ta av när det gäller forskning om tidigare ekonomiska kriser för att förstå hur olika åtgärder för att mildra de ekonomiska konsekvenserna slår. Och jag ska säga någonting om vad nationalekonomisk forskning har att säga om båda de här frågeställningarna. Att ekonomin drabbas så negativt av coronakrisen, ja, det hänger ju delvis samman med att människors beteende ändras när de står inför ett dödligt virus. Men det hänger ju också samman med de aktiva åtgärder som regeringen har infört när det gäller för att direkt dämpa smittspridningen. Det är ju regelrätta karantäner, inte här i Sverige men på annat håll. Social distansering, stängda skolor, stängda arbetsplatser. Och det här är ju någonting som leder till att mindre kan produceras och mindre kan konsumeras. Den fråga som många nationalekonomiska forskare ställer sig just nu det är vilka aktiva åtgärder för att dämpa smittspridningen som är bäst ur en samhällsekonomisk synvinkel genom att de här åtgärderna räddar liv till en så låg samhällsekonomisk kostnad som möjligt. En del slutsatser kan dras från de forskningsuppsatser som ställer den här typen av fråga. Det lönar sig till exempel att rikta in sig på de som löper särskilt stor risk att drabbas hårt om de smittas. Och när det gäller covid-19 så handlar det ju i första hand om äldre personer. Så åtgärder som ser till att den gruppen interagerar med övriga grupper i samhället är samhällsekonomiskt tilltalande. För det innebär att de andra grupperna kan förbli ekonomiskt aktiva. Det här kan ju framstå som sunt förnuft, men vi kan ju också konstatera att det där är ju en inriktning på åtgärderna som många länder har frångått. Det har diskuterats mycket om den svenska strategin när det gäller att dämpa smittspridningen. Den sticker ju ut i ett internationellt perspektiv genom att innefatta ganska få direkt tvingande åtgärder. En fråga som många ställer sig här i Sverige och utomlands det är om är det här en bra eller dålig strategi. Det kan ha inneburit en mindre negativ effekt på ekonomin. Men det kanske också har inneburit fler förlorade liv. Hur ska vi se på den saken? Kan nationalekonomisk forskning säga någonting om den frågan? Ja, att dra slutsatser om huruvida en strategi med fler räddade liv till högre ekonomisk kostnad är bättre eller sämre än en strategi med färre räddade liv till lägre ekonomisk kostnad.
Det skulle ju förutsätta att vi faktiskt satt en prislapp på ett räddat liv. Det kan ju framstå som omöjligt eller åtminstone osmakligt, men faktum är att nationalekonomer har metoder för att göra det här. Och det är metoder som används när man ska fatta beslut om investeringar i sånt som minskar risken för att drabbas av till exempel en olycka med dödlig utgång. Och för att fatta beslut om sådana saker, det handlar ju om att prioritera de begränsade resurser man har och lägga dem på det som ger mest nytta. Ja, då behöver man en metod för att utvärdera var resurserna gör mest nytta. Men just i det här fallet så det räcker inte med att ta steget till att sätta en prislapp på ett räddat liv. Vi skulle också behöva avgöra hur skillnaden i strategi har påverkat smittspridningen och därmed dödligheten. Vi skulle också behöva avgöra hur skillnaden i strategi har påverkat den ekonomiska utvecklingen. Och personligen så tror jag inte att vi har tillräckliga kunskaper idag för att göra någondera. Och det gör att jag är skeptisk till om en sån exercis är meningsfull i dagsläget. Det är uppenbart att fler har dött här i Sverige än i våra närmaste grannländer som har haft mer restriktiva åtgärder på plats. Samtidigt har betydligt färre dött här i relation till vår folkmängd än i flera andra europeiska länder som också har haft betydligt mer restriktiva åtgärder på plats. Dessutom är smittspridningen långt ifrån över och vi vet inte riktigt vad slutresultatet kommer att vara i termer av förlorade liv. När det gäller effekterna på ekonomin så förefaller svensk ekonomi i dagsläget vara ungefär lika hårt drabbad som våra grannländers ekonomier och andra europeiska länder. Så det är svårt att bedöma vad skillnaden i strategi egentligen har haft effekt i båda de här två dimensionerna. Det kommer vi kanske att kunna göra så småningom när den här krisen är över och vi kan blicka tillbaka och sortera ut informationen och kanske sätta fingret på vilka andra faktorer som också har spelat roll för hur många som i slutändan har dött och för hur ekonomin utvecklar sig. Så då kommer vi att kunna göra en analys av hur den svenska strategin jämför sig med mer restriktiva strategier i termer av räddade liv och ekonomiska kostnader. Ja, hur är det då med åtgärderna som i Sverige och i andra länder har vidtagits för att mildra de ekonomiska konsekvenserna av coronakrisen? Vad har nationalekonomisk forskning att säga om dem? Ja, här kan man nog säga att de resultat som man kan bygga på för att dra slutsatser, de handlar i stor utsträckning om erfarenheterna från tidigare ekonomiska kriser. Det finns ju förstås många analyser gjorda av hur de åtgärder som man vidtog i samband med depressionen under 30-talet, när det gäller Sverige, den bankkris som vi hade i början av 90-talet. Åtgärder som vidtogs i samband med den globala finanskrisen 2007-2008. Och där finns det då en hel del lärdomar att dra. Nu ska man nog vara noga med att också beakta att den här ekonomiska krisen till viss del skiljer sig en del från de här andra kriserna som jag pratar om. Det vanliga när man får en ekonomisk kris är att efterfrågan faller drastiskt. Och det hänger inte sällan samman med att någon form av finansiell bubbla har spruckit. Och det minskar viljan till att investera. Det minskar också viljan till att konsumera och folk blir rädda och börjar spara sina inkomster istället. Men här handlar det om en kombination av fallande efterfrågan och utbud. De här efterfrågeeffekterna finns ju där på samma sätt som tidigare kriser. Men här, i och med att det är en hälsokris som ligger där i grund och botten, den leder ju till att folk kan inte gå till jobbet eller folk kan inte gå till affären. Företag kan inte få tag på viktiga insatsvaror.
Och det här är ju någonting som gör att även om efterfrågan fanns så skulle man inte kunna möta upp den. Men om jag lite kort ska sammanfatta vilka slutsatser man utifrån nationalekonomisk forskning och kanske i viss mån då utifrån beprövad erfarenhet från att ha hanterat tidigare kriser kan dra när det gäller hur man kan mildra de negativa effekterna på ekonomin, då skulle jag nog vilja formulera det på följande sätt. Det handlar om att vidta åtgärder av lite olika karaktär i två olika faser. Det finns en akut krishanteringsfas. Och sen så finns det en fas där man behöver underlätta en återhämtning i ekonomin. I den akuta krishanteringsfasen så är det två saker som är viktiga. Utöver då naturligtvis i det här fallet att se till att det finns de resurser som behövs för de som bekämpar själva hälsokrisen. Och det handlar ju om att se till att det finns resurser i hälso- och sjukvård i första hand. Men de två saker som annars är viktiga att göra, det är att se till att det finansiella systemet fungerar och att vidta åtgärder för att behålla produktionskapaciteten så intakt som möjligt. Det här med att se till att det finansiella systemet fortsätter att fungera, det är en lärdom från hur man agerade under 30-talets depression, då man gjorde ett antal vad vi kan kalla politikmisstag. Och det är bland annat försämrade kreditförsörjningen och försämrade funktionaliteten när det gäller det finansiella systemet. Och det är någonting som många nationalekonomiska forskare och forskare i ekonomisk historia tror fördjupade den ekonomiska krisen och förlängde den. För att det finansiella systemet ska fungera i en krissituation där osäkerheten är extrem, man har väldigt svårt att värdera olika finansiella tillgångar, då behöver man resoluta åtgärder från centralbanker som vår Riksbank här i Sverige. Centralbankerna behöver se till att det finns tillräcklig likviditet i det finansiella systemet, och då handlar det om att i princip pumpa ut pengar i systemet. De kan behöva ge nödkrediter till solventa finansiella institut som har svårt att få tag på likviditet, och de kan behöva även köpa och sälja värdepapper på marknaderna för att skapa en stabilitet i en volatil miljö. Så det där är åtgärder som den som följer ekonomisidorna i tidningen nog kan identifiera att de vidtas. De vidtas av Riksbanken här i Sverige, och det är åtgärder som också vidtas runt om i världen av andra centralbanker. Ja, för att behålla produktionskapaciteten så intakt som möjligt så behöver man agera för att behålla de nätverk som ekonomin i princip består av. Det handlar om upparbetade relationer mellan till exempel arbetsgivare och arbetstagare, mellan leverantörer och deras kunder, mellan hyresvärdar och deras hyresgäster. Det här handlar ju om relationer som har upparbetats under lång tid, och det har gått åt en hel del resurser för att etablera de här relationerna. Och de här relationerna är värdefulla, och det är mycket värt om man kan undvika att de slås sönder. Och då vad handlar det då om för åtgärder? Ja, det handlar ju om sånt som att införa korttidspermitteringar som gör att arbetsgivarna kan behålla relationen till sina arbetstagare. Sånt som rabatter för hyreskostnader som gör att näringsidkare kan behålla relationen till sina hyresvärdar. Det nyligen införda omsättningsbaserade stödet till företag i Sverige är också exempel på en åtgärd som syftar till att behålla de här relationerna och produktionskapaciteten så intakt som möjligt. Och motsvarande åtgärder vidtas också i andra länder. Ja, sen om vi då kommer till nästa fas. Det här är ju liksom den akuta krisfasen. Där man behöver då försöka
undvika att ekonomin förstörs så mycket så att det minskar möjligheten att få till en ordentlig återhämtning när hälsokrisen väl har hanterats. Men vad behövs då i den här återhämtningsfasen? Vad kan ekonomisk politik bidra med för att underlätta den? Ja, då kommer det behövas aktiva ekonomiska stimulanser. För då kommer vi ändå vara på en låg aktivitetsnivå. Många företag kommer ändå ha gått under. Många har blivit arbetslösa. I normala fall så skulle de här ekonomiska stimulanserna ske genom en expansiv penningpolitik. Penningpolitiska stimulanser skulle handla om sänkta räntor som skulle stimulera till investeringar och till konsumtion. Men i den situation vi är i nu, då är räntorna redan ungefär så låga som de kan vara. Och det gäller ju inte bara här i Sverige. Många är säkert medvetna om att här i Sverige så har Riksbanken haft till och med negativa penningpolitiska styrräntor. Men alla kan konstatera att ränteläget är osedvanligt lågt. Men det här gäller också i merparten av de avancerade ekonomierna. De räntorna är ungefär så låga som de kan vara också i USA, i euroområdet, i Japan, i Storbritannien, i Schweiz. De här låga räntorna, de är ett arv från den senaste krisen som ju var den globala finanskrisen. Det är inte så länge sedan vi var igenom den. Men efter den så har inflationen aldrig riktigt kommit upp till de nivåer, de normala nivåer som inflationen var på före finanskrisen. Och detta trots att centralbankerna har sänkt sina räntor till nära noll eller då till och med till negativa nivåer för att försöka föra upp inflationen till sina målsatta nivåer. Men i och med att penningpolitiken redan är ungefär så expansiv som den kan vara, då behöver stimulanserna i den här återhämtningsfasen komma från finanspolitiken. Och det handlar då om, kanske i första hand i alla fall, utifrån den forskning som finns på området, offentliga investeringar, offentlig konsumtion, det vill säga att ge resurser till offentliga verksamheter, och åtgärder som ger mer pengar ut i handen till hushåll som har relativt låga inkomster. Och varför just sådana hushåll? Ja, det är därför att det är sådana hushåll som vanligtvis inte använder inkomstökningar för att spara de pengarna, utan faktiskt är så begränsade när det gäller sin konsumtion att de använder dem för att konsumera. Och det är någonting då som är viktigt för att öka aktivitetsnivån i ekonomin. Så det här är den typen av finanspolitiska åtgärder som enligt nationalekonomisk forskning i ett svagt ekonomiskt läge ger mest stimulans för pengarna, kan man säga. Ja, eftersom skatteintäkterna, de kommer ju falla i och med att ekonomin krymper, det kommer vi inte kunna undvika, så måste ju de här stimulanserna finansieras genom att staten lånar pengar. Och alltså öka på sin skuldsättning. Så vi kommer att få se en ökning av offentlig skuldsättning. Och det här är någonting som sker från en redan hög nivå i de flesta länder. Det gäller inte i Sverige. I Sverige så har vi en offentlig skuld på ungefär 35% av bruttonationalprodukten. Som är ju ett mått på de totala inkomsterna i samhället. Enligt Internationella valutafonden, som är en internationell organisation, så var den genomsnittliga skuldnivån globalt förra året över 80% av bruttonationalprodukten. Så många stora ekonomier har betydligt högre skuldsättning än vad Sverige har, och i många fall så handlar det om en skuldsättning som ligger över 100% av landets bruttonationalprodukt. Det gäller till exempel länder som Japan, länder som Italien, som ändå är stora ekonomier.
Hur ska nu de här skulderna kunna betalas tillbaka? Ja, det kommer faktiskt gå rätt så bra så länge den ekonomiska tillväxten är hög i förhållande till den ränta som staterna behöver betala på sin skuld. Tillväxten i ekonomin avgör hur mycket skatteintäkterna ökar. Och om det är tillräckligt för att betala räntan på den existerande skulden, ja, då behövs inte några särskilda åtstramande åtgärder för att undvika att skulden växer ytterligare i förhållande till de totala inkomsterna. Så hög tillväxt i kombination med låg ränta, det gör även en hög skuld hanterbar för ett land. Sen finns det ett litet aber här, och det är att räntan vanligtvis stiger när tillväxten stiger. Men här spelar det då roll att centralbanker, som till exempel vår Riksbank, inte bara håller den penningpolitiska styrräntan kring nollstrecket, utan de har också åtagit sig att faktiskt köpa de värdepapper som staten ställer ut när man lånar pengar. Och det här är ju då en politik som kommer att hålla nere räntekostnaderna för staterna. Och i den mån som centralbankerna fortsätter att bedriva den politiken i en återhämtningsfas när tillväxten i ekonomin ändå stiger, ja, då kommer även en hög statsskuld att vara hållbar. Så vad kan gå fel? Det här låter ju toppen. Ja, en sak som kan gå fel, det är att inflationen börjar stiga. Det har den ju visserligen inte gjort på flera år, trots den här ganska extrema penningpolitiken som har bedrivits i så gott som alla avancerade ekonomier. Det framstår inte som en särskilt hög risk i dagsläget. Tvärtom, så just nu så tycks det som om inflationen om något är på väg ner. Men om inflationen faktiskt stiger väsentligt över centralbankernas mål för inflationen, som typiskt sett ligger på ett par procentenheter, ja, då blir det ju svårt att motivera inte bara låga penningpolitiska styrräntor utan också köp av statsobligationer eller statspapper, sådana papper som staterna ställer ut då för att låna upp pengar. Då måste centralbankerna välja mellan att acceptera stigande inflation och att hålla nere räntan ändå för att undvika att den offentliga skuldsättningen för deras egen stat då blir ohållbar. Och för en centralbank så är det som att välja mellan pest och kolera, kan man säga. Inget av de här scenarierna är särskilt tilltalande. Och historiska erfarenheter talar för att de flesta centralbanker i en sån situation väljer inflation. En annan sak som kan gå fel, det är att centralbanken förhindras att hålla nere räntan på statsskulden trots att inflationen är låg. Det här är ingenting som vi behöver oroa oss för att det kommer hända i ett land som Sverige som har en egen valuta. Men det är ett ganska potentiellt, i alla fall aktuellt problem i ett område som ligger nära oss, nämligen euroområdet, där ju man har en gemensam valuta. Där sker det då tillgångsköp som innefattar statsskuld från samtliga länder som ingår i euroområdet. Och ECB argumenterar för att det här är en del i deras strategi att se till att räntan är låg i hela euroområdet, trots att det finns olika förutsättningar i de olika delarna. Men det är en politik som ifrågasätts på sina håll och som har lett också till en lite långdragen rättsprocess i det tyska rättssystemet, där det har gått till den tyska förvaltningsdomstolen. Och argumentet här, det är att den här typen av åtgärder innebär en förtäckt monetär finansiering av offentliga utgifter, och det är något som är förbjudet enligt EU-fördraget. Och att det här är någonting som utsätter skattebetalarna för risk genom att man lånar ut pengar till stater som egentligen inte är så särskilt kreditvärdiga. Och om vi tänker på hur det ser ut i euroområdet så tänker väl de flesta då kanske på ett land som Italien, som har exceptionellt, som är en stor ekonomi men med väldigt hög statsskuld.
Och faktiskt igår då så fattade den tyska författningsdomstolen beslutet att ECB måste dokumentera hur deras tillgångsköp kan motiveras utifrån ECBs mandat. Om de inte lyckas visa att de här åtgärderna är proportionella i förhållande till de penningpolitiska målen, då kommer inte den tyska nationella centralbanken, Deutsche Bundesbank, få delta i de här tillgångsköpen. Det betyder inte nödvändigtvis att de måste upphöra, men det sätter definitivt en press på den europeiska centralbanken när det gäller att begränsa sina åtgärder då, som handlar om att köpa statsskuld. Och om de inte kan agera för att pressa ner räntan på till exempel italiensk statsskuld, då är risken hög att den börjar stiga och den kan då nå nivåer där den italienska statsskulden inte längre blir hållbar. Och det är någonting då som i förlängningen faktiskt riskerar hela den monetära unionens överlevnad. Så saker kan definitivt gå fel framöver, men från en svensk horisont är jag ändå ganska hoppfull. Vi går igenom en djup kris på hälsoområdet, liksom på det ekonomiska området. Just nu ser det mörkt ut på båda fronterna. Vi har fortfarande inte fått bukt med smittspridningen och covid-19 ser ut att finnas med oss under lång tid. Ekonomin är i en brant nedgångsfas. Vi ser fortfarande inte riktigt botten. Men vi har varit igenom ekonomiska kriser förut. Vi har lärt oss en hel del om hur vi ska agera för att mildra konsekvenserna av störningar och underlätta en återhämtning. De åtgärder som krävs för att mildra konsekvenserna av coronakrisen och underlätta en återhämtning efter att vi har fått bukt med själva smittspridningen, det kommer att leda till ökade offentliga utgifter, ökad offentlig skuldsättning. I Sverige är utgångsläget en låg offentlig skuldsättning, så det skapar inte några uppenbara risker för hållbarheten i våra offentliga finanser. Med en kombination av finanspolitiska stimulanser och åtgärder för Riksbankens sida för att se till att de finansiella marknaderna fungerar och att kreditförsörjningen upprätthålls i svensk ekonomi, så finns det all anledning att tro att den kommer att återhämta sig väl. Därmed inte sagt att man ska förvänta sig att allt kommer att återgå till hur det var före coronakrisens utbrott. Krisen kommer att leda till bestående förändringar. Den digitaliseringsprocess som redan var på gång kommer att påskyndas. Affärsresande, det kanske aldrig kommer tillbaka till samma nivå som före krisen när människor har lärt sig att interagera online. Leverantörskedjorna kanske blir mindre globala för att minska sårbarheten inför stängda gränser. Och det gör att det kommer då i slutändan att finnas vinnare och förlorare. Det finns företag som till exempel tillhandahåller mjukvara för online-möten. De går nog en ganska ljus framtid till mötes, medan delar av resebranschen kommer nog att fortsätta att ha det tufft under kanske en längre tid. Och det innebär att det kommer faktiskt finnas vinnare och förlorare på den här krisen i slutändan. En del kommer att drabbas väldigt hårt, andra kommer till och med att gynnas av den här krisen. Och då finns det också anledning att fundera över om ekonomisk politik på något sätt kan bidra till att fördela de här förlusterna lite jämnare i samhället. Och det är frågor som nationalekonomer traditionellt sett inte känner sig så bekväma med att studera. Jag tror att nationalekonomer är mer bekväma att fundera över hur ekonomin kan fås att fungera mer effektivt. Men under senare tid så har det i alla fall uppstått mer och mer forskning kring fördelningsmässiga frågor. Och det beror på att många ekonomer ändå inser att fördelningsaspekter har stor betydelse för hur väl samhället totalt sett fungerar. Så jag tror också att vi i framtiden kommer få se mer forskning kring den typen av frågor. Hur ska vi se till att de förluster som har uppstått i samband med coronakrisen fördelas mer jämlikt och därmed
vi kan få ett samhälle som fungerar väl också efter den här krisen. Jag slutar där. Det var vad jag hade tänkt att säga. Så nu är jag öppen för att svara på frågor. Ja, och då kommer frågeställaren upp här på scen igen. Tack, jätteintressant Carolina. Och vi har fått in ett antal frågor här, så att jag tänkte vi kör dem direkt helt enkelt. Och så får du resonera fritt här helt enkelt. Johan undrar då, staters lånesättning bedöms i förhållande till BNP 35% för Sverige idag. Hur skulle detta ändras utan ökad belåning men endast på grund av uppskattad sänkt BNP? Vi pratar ju nu om en kvot, så att här är det ju så att både täljaren och nämnaren förändras. Mm. Så han frågar sig, ja men vi håller täljaren konstant. Hur mycket ökar den här kvoten bara av att nämnaren faller? Och för att bedöma det så måste man ju ha någon uppfattning om hur mycket BNP faller. Och då kommer vi in på ett annat område som jag i och för sig har hållit på rätt mycket med, som är ekonomiska prognoser. Och jag kan väl säga, och det är något som nationalekonomiska forskare försöker hålla sig borta, för det enda man vet om prognoser är att de alltid är fel. Det är bara en fråga om hur mycket fel de är. Och i det här läget så har jag noterat att de flesta prognosmakare, de vill inte lägga en ordentlig prognos, de vill prata om scenarier. Mm. Jag kan säga att några av de senaste prognoserna jag har sett av hur svensk BNP kommer att utvecklas i år, ja, de ligger på ett fall på kanske någonstans kring 6%, men det kan bli mindre, det kan bli mer. Och exakt vad det betyder för den här kvoten, det kan Johan få sitta och räkna ut på hemma på sin kammare i sitt Excel-ark. Bra. Jag tänker att en sorts följdfråga på det är ju då, du nämnde ju själv också att Sverige har väldigt goda statsfinanser, och det pågår ju en debatt om egentligen då helt enkelt storleken på de offentliga investeringarna nu. Vi ska se tillbaka till den gamla liksom, ekonomiska debatten som vi kanske hade för 10 år sedan. Har du någon uppfattning om det? Liksom, hur pass expansiv bör man vara? Tycker du att den nivån som din gamla chef har lagt sig på, är den rimlig, eller skulle man kunna tänka sig en högre nivå med större investeringar som ju många efterfrågar? Det är en svår avvägning det här, men som jag sa, i det här läget så behöver man ju liksom snabbt göra saker för att inte liksom förstöra för mycket av den produktionskapacitet som finns. Och det talar för att man försöker göra mycket, och man försöker göra det snabbt. Men det är svårt. Det är svårt att få ut åtgärder snabbt. Och det tycker jag man ser, och det hör man också i kommentarerna från beslutsfattarna, att det de känner sig missnöjda med det är att det tar liksom tid, och man rullar ut åtgärder, man budgeterar för omfattande åtgärder, men det är inte säkert att liksom de upptaget blir så som man har tänkt sig, så i realiteten kanske man inte får ut de här åtgärderna. Men som jag sa, det är en avvägning. Man behöver ju också fundera över, men okej, om det här nu är med oss, säg att själva viruset, vi får inget vaccin. Vi får ju definitivt, det verkar ju osannolikt att vi skulle få något i år, kanske inte heller nästa år. Kanske aldrig får ett vaccin. Vi kan ju hoppas på att det utvecklas bromsmediciner som gör att vi inte behöver bekymra oss så mycket. Eller annars så ska vi då förlita oss på någon typ av flockimmunitet. Men det här kan ju finnas med oss under lång tid, och då vill man ju kanske inte ha gått all in den första månaden. Man får vänta lite mot tömma ladorna. Någonstans behöver man ju också liksom blicka lite framåt och fundera över, men hur kommer det här att fungera om ekonomin ändå är på en väldigt låg nivå och vi inte får till någon ordentlig tillväxt på ett bra tag. Mm. Hur mycket ökad statsskuld kan vi liksom bära då på kort tid? Ja, det var ett bra politikersvar och ett bra professorsvar helt enkelt. Rimligt och balanserat.
Emma undrar, hur får vi investeringar att lägga grunden för ett mer hållbart samhälle? Och då tänker hon på en sorts Green New Deal. Och hon hänvisar bland annat till att Angela Merkel höll ju tal om det här i förra veckan, tror jag det var. Där hon uppmanade just liksom politiker att tänka på att nu kan vi faktiskt lägga grunden för någonting som är mer... Absolut. Liksom ekologiskt hållbart. Nej, men det är ju så att jag tror att i och med att, som jag sa inledningsvis, det är ju nästan som att all ekonomisk, inte all ekonomisk, men mycket ekonomisk aktivitet liksom bara stoppar upp i det här krisläget, och sen så ska man liksom starta om igen. Men det skapar ju en möjlighet att vi kan skifta om resurserna till den typen av aktiviteter som vi vill se i framtiden. Jag menar, i normala tider då är man ju liksom så fast med det som man har. Men det här skapar ju, det blir ju en möjlighet att säga att nej, men vi kanske inte ska hålla på och resa över jordklotet liksom kors och tvärs och tycka att vi ska träffa alla hela tiden. Det kanske går bra, vi kan stanna hemma och träffas online. Ja, då kan vi ju ändå minska verksamheten i en bransch som är ganska, som står för en ganska stor del av koldioxidutsläpp till exempel. Mm. Så absolut, det som jag sa, i återhämtningsfasen, det krävs ju finanspolitiska stimulanser, bland annat offentliga investeringar. Självklart så ska man ju rikta in de investeringar på sånt som vi vill främja, sånt som vi vill ha mer av. Mm. Och då är frågan, ska man, då kanske man inte borde rädda SAS ändå? Ja, alltså nu, ja, man får ju fundera över, liksom, det finns ju en skillnad mellan det här liksom, affärsresande när folk är på ständigt resande fot och kommer till mötena liksom, direkt från flygplatsen och har flugit i 14 timmar. Och att människor från Kiruna kan ju kanske behöva ta sig till Stockholm någon gång då och då. Mm. Och frågan är, ja, på något sätt måste man ju ändå säkerställa att folk även från Kiruna kan resa på något vettigt sätt. Och jag är inte säker på att, jag menar, det behöver ju inte vara kanske SAS som ser till det, men någon kommer vara tvungen att se till det. Vi ska också tydliga, de största utsläppen kommer ju inte från flyget utan från vägtransporten också. Det ska, ja. Det ska vara noga med att tillägga här, inte alltid hacka på flyget. Alexander, han har en fråga som knyter an då faktiskt till, också lite till ditt gamla jobb som vice riksbankschef, nämligen om räntepolitiken som du lite kort nämnde också. Då. Han skriver då, vi har ju redan lånat av kommande generationer med extremt låga räntor och ja, som du sa också, kommer de knappast höjas nu under krisen här. Så vad innebär det på sikt och hur länge kan pengar vara gratis liksom, säger han. Ja, som jag väl indikerade, att de kan då vara gratis så länge vi inte ser någon inflation. Men den dagen som inflationen börjar stiga, kanske kommer upp till målsatta nivåer som ju ändå är ganska låga, 2% i Sverige. Ja, det kommer ju Riksbanken kunna leva med. Men sen om det börjar driva upp liksom till 3-4%, nej, då blir det svårt. Mm. Ska vi se här. Rosie undrar här. Tror du att denna kris kommer revolutionera samhället så pass att folk äntligen fattar att hela det ekonomiska trygghetssystemet behöver bytas ut? Till exempel med införandet av basinkomst. Ja, eftersom inte jag fattar det så är väl svaret nej. jag tror inte att det... Men jag ska ge ett kanske lite mer strukturerat svar och säga så här. Jag tycker inte att... Jag är allmänt skeptisk till att basera argument för väldigt genomgripande samhällsförändringar på de behov som man ser i en temporär kris. Därmed inte sagt att det kan finnas behov av genomgripande samhällsförändringar och absolut att det kan finnas behov av förändringar i våra trygghetssystem. Men de behöver vi ju liksom analysera i ett bredare perspektiv. Och basinkomst i all ära, jag tror att det är ändå åtgärder som har en del problem med sig. Men, ja. Vi, det är en egen debatt kan man säga. Ja, exakt. Då skulle vi få stå här några dagar säkert.
Det har också varit, och du nämnde även det här, de långa leverantörskedjorna. Det har varit väldigt mycket diskussion om det såklart de senaste månaderna eftersom de ju nu uppenbarligen har stannat upp. Och då spekuleras det som en konsekvens av det att fler svenska företag helt enkelt kommer att ta hem en större del av sin produktion och liksom fler underleverantörer regionalt och så vidare. Har du några tankar kring det? Alltså, är det önskvärt och tror du att vi kommer se mer en utveckling som går i det hållet? Jag tror definitivt att det är, åtminstone i vissa sektorer, att vi kommer att se en sån utveckling. Sen hur liksom omfattande den blir, det vill jag låta vara osagt. Jag tror i alla fall att det är för många företag eller i vissa branscher kommer... Alltså man kommer nog i alla fall fundera över själva sårbarheten. Alltså det kanske har varit rätt mycket fokus på liksom effektiviteten och liksom att man kanske då alla företag i en bransch, de använder en och samma leverantör som ligger på något visst ställe för någon kritisk komponent. Ja, händer någonting på den platsen, då hela branschen liksom stannar upp. Då kanske man ändå har anledning att fundera över att vi kanske ska säkra upp så vi har lite mer valmöjligheter. Och då måste man tänka mer på det som man på engelska pratar om, resilience, snarare än efficiency. Det har varit mycket effektivitetstänkare, men man måste också tänka, tror jag, mer på sårbarheter och risker. Mm. Och jag menar, då finns det ju en uppenbar koppling också till såklart en hållbarhet i dess liksom större bemärkelse. När man även tänker klimatperspektiv. Ska vi avsluta här då, för du talade ju lite kort också om EU och den monetära unionens överlevnad, som du sa. Nu vet jag att du inte vill göra några prognoser här, men ändå, vad tror du, finns euron kvar på andra sidan krisen här? Ja, så jag har ju jobbat ganska mycket med EU-frågor då när jag var statssekreterare, och men jag har väl ändå kommit att tro av de erfarenheterna att det här ändå är en ganska seglivad konstitution. Den är ganska råddig och det uppstår ju liksom kriser hela tiden när man sitter i krismöten och man förhandlar och det är hårda positioner. Men min erfarenhet är att i slutändan, det finns inget euroland som liksom vill att det här kraschar. Så jag tror att benägenheten att kompromissa sig fram är ändå väldigt hög. Ja, men det får bli de avslutande orden här helt enkelt. Kompromisser är ju någonting som brukar fungera ganska bra i slutändan, förhoppningsvis i alla fall. Så att jag tycker att det var hoppfullt. Tack till våra samarbetspartners på Stockholms universitet. Tack till dig, Carolina. Jättespännande och intressant föreläsning. Och den här går alltså att titta på efterhand också via vår Play-sida och även på Facebook där den också ligger kvar. Så ja, jättekul att ha den här, er tittare också. Välkomna tillbaka nästa vecka. Då kommer vi faktiskt prata just om klimatfrågan med en av dina kollegor från Stockholm Resilience Center. Så att de går liksom ihop de här föreläsningarna. Så välkomna tillbaka då. Tack för idag. Tack. Kör den där också då.